Hej allihopa! Erik Smederöd heter jag. Driver Solbacka källa ihop med min hustru på vår gård som heter Solbacka. Det vi gör är att vi tar hand om en resurs som gården har. Vatten. Ett fantastiskt fint vatten som vi kolsyrar och smaksätter. Det vi gör det är att vi belästrar in dels vårt eget brand, men vi brandar även andras logotyper och sådär. Det är det vi gör. Men vi ville bredda vårt sortiment så vi tog fram en lemonad som heter Aronia Ginger Lemonad. Och det är, som namnet avslöjar, ett aroniabär. Inte många känner till det, men det är alltså i stort sett ett onödigt nyttigt bär. Alldeles massor med nyttigheter. Och det vill vi ta reda på i en vacker flaska och servera det till allmänheten. Både som en drickfärdig lemonad, men också som ett koncentrat. Och på det så gör vi även som så att vi gör det vi har gjort på det här exemplet. Att vi sätter in din logotyp eller den som du vill ha det. Det här är Värmlandsvapnet som vi tog fram när prins Carl Philip och Sofia kom till Värmland i höstas. Då bjöd vi på bubblande vatten där vid det tillfället. Och här är ju ett bilmärke. Så vill man ha en sån här flaska så går man till en Lexushandlare i Karlstad och på köpet får man med sig en bil hem. Det tycker vi. Det är väldigt generöst. Det är den bilen de har. Men det vi är här för idag det är för att presentera Aronia Ginger Lemonad. Varsågod och smaka på sen.